ska vi gå upp i studion och titta hur det går för Johan. Han håller på och mixar en låt. Jag tror att han mixar Det är så jag säger det, som jag tänkte att skivan skulle heta. Den här låten, Det är så jag säger, den hade jag... Jag visste inte riktigt vad som... Den kom till i maj eller april, jag kommer inte ihåg riktigt. Och när jag trodde först att det skulle vara en... jag var inte lite osäker på vad det skulle bli av den, så att jag tänkte att det kanske blir en B-sida eller någonting. Till slut så blev döptes ju skivan till Det är så jag säger det också. Och men det... Just det där, Det är så jag säger det, betyder väl ungefär att det är så här jag skulle vilja uttrycka det. I de här 10 låtarna och på det här skeva och tilltrasslade sättet skulle jag vilja säga det och förklara mig. Och jag tyckte det var en titel som speglade låtarna, och låtarna är som en... Alltså ett hopkok av allt som jag älskar och tycker om i musik. Influenserna är från alla delar av jorden liksom. Det är från Evert Taube och Lasse Dahlqvist och Skärgården och till Rio de Janeiro. Till Soul Aesthetic på lördagar på Styriksbaren och Jazzhuset. Allting är ett myller av alla de här sakerna som jag tycker om. Och den enda röda tråden är det är jag. Att jag tycker om alltihop. Den gick innan reverbet då? Ja, jag har kopplat ut den förstärkare ute. Ja, fan vad bra! För det var det jag tänkte att du skulle göra. Vi hör min bedjande stämma här ur en gitarrförstärkare. Och det är Johan som har kablat ut rösten genom en gitarrförstärkare för att få en fint runt ljud på det. Nej, jag vill att det ska vara mer som vågor. Alltså det är vågor va? Det är den enda titeln som jag var riktigt bombsäker på hela tiden. Och det är en sång som handlar om... jag ska inte säga någonting. Man ska inte skriva folk på näsan, egentligen. Det första som jag tänkte på var att det skulle vara som en... jag skulle sjunga den som typ Major Tom eller någonting. Vad heter den? David Bowie. Det är så här, Ground control to Major Tom. Han sjunger om... Ja, men att det skulle vara väldigt fint bara. Att det skulle vara så här som man skickade ett meddelande från yttre rymden till ner till jorden. Är den lite för hög nu eller? Lite för hög, ja. Det Det får inte bli jobbigt för öronen. Balansera på en knivvägg. Det som man hör på de flesta låtarna, eller inte, kanske inte de flesta men många, det är sånt första tagningar med sång och med när jag sjunger in i en mikrofon samtidigt som vi spelar in trummor och gitarr. Det är ganska karaktäristiskt för den här skivan att alla låtarna har tagit vägen. De har gått så långt de kan gå i olika riktningar. Och det är en ganska differentierad skiva. Låtarna låter ganska olika varandra. Är den med? Den första låten jag hörde som Timo Håkan hade gjort en demo på, det var Aprilhimlen. Och det är en låt som verkligen har växt nästan utanför sina ramar. Den blev fantastisk tycker jag. Det är en låt som jag vaknar med på morgonen ibland i huvudet. Aprilhimlen, det är en fantastisk vemodig vårsång som är väldigt vacker och storslagen på rätt sätt. Så
Jag glömmer aldrig när jag ringde upp min flickvän så där och sjöng låten för henne genom telefonen någon sen kväll. Just den refrängen, fantastiskt bra. Och jag tror att jag har en liten förtjänst av att han fortsatte jobba med den, för att jag tjatade om den hela tiden, kommer jag ihåg. Det är väl den låten jag har bidragit mest till på skivan, så det... Försökt bättra på den sorgsna stämningen i den med lite grekiska gitarrer och så. Så att den är absolut en favorit. Mississippi kan vänta. Den kom jag på när jag var i Finland. I Helsingfors på en efterfest. Jag spelade på Svensknatta eller något sådär heter det. Och de hade kastat, finländarna hade kastat stinkbomber utanför klubben där vi skulle spela. För att finlandssvenskar är tydligen inte särskilt populära där. I alla fall så var det efterfest och dansgolv. Och de spelade grym dansmusik. Och då bara kom jag på att jag när Mississippi kan vänta. Melodin hade jag kommit på i ett annat sammanhang, men det blev till slut en vild sambalåt. Länge sedan så satt vi bara och lekte med de här låtarna och skickade ner det till en mäster, som det heter, nere i Brasilien, som skulle samordna ett band med dem som han tyckte var bäst där nere. Det var så fantastiskt roligt. Vi bara stod och dansade och de lirade och hade skitkul också. Jag sjunger inte på den här låten själv, utan det är bara massa tjejer som sjunger. Och den går mycket snabbare. Och det är så här 50-60 sambista som spelar på den. Som ska spela bort ens våndor och elände till Mississippi. De spelar ju i varenda gathund här nere och det var fantastisk inspirationskälla för dem. För oss alla. Jag bara sansade. Jag tappade kontrollen. Hela Rio var ju totalt galet alltså. Det var ju helt sinnessjukt. Det var ju så, gick ju så långt att vi... När vi kom ner dit så glömde vi bort varför vi var där överhuvudtaget. Så vi förvillade oss i en flera dagars lång fest. Den första festen som inte hade alkohol med, som jag kan minnas. Det var så fantastiskt roligt. Och sen så plötsligt så vaknade vi upp en måndag så här. Vad var det vi skulle göra här? och så gick vi iväg. Hade studiebokat. Men alltså, jag tror att vi hade kunnat åka hem med planet. Och varit lyckliga utan att ha reflekterat över att vi glömt bort hela inspelningen. Mississippi, alltså bluesen och eländet får kan vänta. Men jag kan inte vänta en sekund till. Jag såg en liten grabb som hade en... Det var på, jag tror det var på Arcs signeringen. Det var så jävligt schysst. Det är 16-17 som har ut en egen tröja det stod. Jag tror inte på Gud, jag tror på Håkan. En del av låtarna kom till för att jag ville åka ut och spela, åka ut på turné igen och åka ut i galenskap och feber. Och ett tag så kändes det väldigt långt ifrån det, typ i april eller något sånt där. Och jag tror att Rock'n'roll blå ögon kom till i ett sånt, under en sån, såna omständigheter. Fast mer minns jag egentligen inte. Där borde ni prata med Timo. Klipp till Timo. Nu blir jag väldigt teknisk här, men jag ville att ackorden skulle följa
sångmelodin nästan hela tiden. Att det ska vara byten för hela tiden genom hela låten. Och det gick väldigt snabbt. Jag spelade ett par ackord och så sjöng jag på melodin. Och så började vi sjunga den tillsammans och satt i 2 timmar och bara sjöng den om och om igen. För att den blev så fantastiskt bra. Vi skulle stjäla Och sen så ville vi testa med dragspel också. Och så kallade vi hit en gammal kompis till Håkan som heter Pierre. Som är... Han är nog världens bästa dragspelare, tror jag. Och han kom hit och på första försöket, han hade inte ens hört den innan, men första försöket så blev det perfekt. Konstigt att man inte har mer att säga om den låten man tycker är bäst på skivan. Eller nästan bäst, förutom de andra nya låtarna. Jag kan också jämföra, jag tycker det här, jag vet inte vad det här säger, ja, det säger väl kanske Beatles-fans någonting, men för att första plattan som Please Please Me, så har han gjort ett hopp till Help. Han har inte gjort sin Rubber Soul än, men han är nästan, nästan. Alla låtar kommer från verkligheten. Verkliga livet. Men jag kan ju tyvärr inte säga så mycket om henne, för att det skulle vara ganska... Det skulle kanske inte vara så smickrande att avslöja hennes namn. Fan, det har jag glömt att berätta. Björn Olsson är en han spelade i Union Carbide Productions förut. Som var ett av det bandet som jag stod fastklistrad längst fram över kravallstaketet så enda gången de spelade på magasinet. Med brorsans falsklägg i bakfickan och Carbide t-shirt. Och han gjorde en låt helt enkelt för ett tag, ganska länge sedan. Han spelade in den på en portastudio här ute. Och jag spelade upp alltihop för Björn igår. Han hade inte hört det. Han visste inte ens att det hade gått vidare på hans låt. Han kände inte igen den först. Så dåligt musiköra har jag. Men den blev väldigt... Jag är extremt nöjd med den. Och Björn tyckte det var jättefint också, så då är jag dubbelt nöjd. När Håkan gör sin musik, sina skivor och hans liv, så tror jag hans musiker, hans vänner och folk som betyder någonting för honom har en rätt central roll faktiskt. Både textmässigt, som man kan märka i många av de här låtarna, att skriva vad fan som händer i hans liv och hur han lever sitt liv, och rent musikaliskt med de här killarna, musikerna har med sig som skramlar på. Sommaren, den har varit helt otrolig. Ja. Fantastisk. Jag har ju spelat in hela sommaren nu, men alltså, märkligt nog så har det här nästan varit den bästa sommaren i hela mitt liv. Det känns som jag sagt så efter varje sommar. Jag började säga det när jag var 12, för då kysste jag en tjej för första gången. Tjenare! Men den här sommaren har varit guld alltså. Jag har varit... shit, vilka vilda nätter ute på Marstrand. Snabba utflykter bara ut i skärgården. Håller du kurserna, Håkan? Och nätter vilda som vildkatter. Jag har varit märkligt mycket uppe i det blå den här sommaren. Alltså. I våras var det som ett trollspö bara nuddade i Göteborg, och det blev faktiskt bra plötsligt. Jag var ute och åkte båt, så åkte i skärgården och uppe vid... ut till öar. Styrsö och Donsö och Brännö och Känsö, jag älskar er. Var har vi räddat om skepp som har seglat kvar? Om rakter av män som har kämpat sitt liv i motstånd.
Det är 18 verser på Möte i monsunen. Den kunde jag sjunga redan när jag var 17 år alltså. Jag blev klädd i vita kläder och jag fick låna 10 pund. Och badade. Det var länge sedan jag badade på västkusten, men jag var ute och badade på klippor och sådär. Och haft en ljuvlig sommar faktiskt. Bada inte efter att du har ätit mat. Bada inte efter att du har ätit mat. Ät inte mat efter att du har badat. Det kan bli svårt att toppa den, men nästa sommar så tänker jag försöka i alla fall. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat den slår, så länge solen bäng glittrar på böljarna blå. Sen, det är så många låtar. Ja. Gråsparven är otroligt bra, otroligt fin. Jag har precis lärt sig låten om det ska... Det är hårt farligt att spela in samba här i Brasilien. De placerar ofta ut mixstativ i vägen för de stora mästersarna när man ska dirigera batterierna. Och då ser man inte upp så kan man bli elslagen. Jag klarade mig med en liten bula. Jag är glad för. Det var väldigt roligt. Jag sprang runt. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag sprang ut med ett par hörlurar och gav tempot. Det var min stora uppgift. Metronomen, Timo och Reisinen. Om han inte har överträffat sig själv så har han i alla fall kommit upp till en nivå av otroligt romantiskt och fint. Jättebra. Jättebra åka. Möt mig där båtarna rullar ut. Vår trummis Fredrik, han... När vi soundcheckar så brukar han sitta och spela i gammal storbandsorkester och han spelar så här jazz. Svingrymma figurer. Så där sitter han alltid och värmer upp innan vi gör en tagning. Och den här gången så bestämmer vi bara för att låta banda en sån uppvärmning. Och det blev att han duellerade med Finn på kongasen. Nej, vi bara försökte utmana honom. Vi försökte peppa upp honom som fan så att han skulle explodera. Det var ingenting som var planerat alls, det bara blev så. Och sen så kör vi igång hela låten. Så Finn var ju att spela kongas. Vi mer eller mindre jammade väl ihop det där snabbt som öga. Så det är också först som första tagning som gjordes.
som sattes ihop med låten. Så det är helt, helt spontant också. Jag tänkte att jag skulle göra en låt till en tjej som jag känner bara. Och låten är en uppgaskare. Shape up, get your shit together. Det är som en jazz, en jazzlåt, en swing, swinglåt, jazz. Ja, ni fattar nog. Vi gjorde videon på i Stockholm, på Söder, vid Hornstull. Videon definitivt. Ja, kolla på Common Eileen och det. Det är 20, vad fan heter den? Det är 20 goals med Lars, så har du videon. Utan då, som inspirationskälla, utan att försöka planka. Tjejen Lena Erika heter hon egentligen. Hon jobbar som servitris på ett Hard Rock Café, tror jag då. Och så var Isse där och käkar. Och han tyckte att hon såg himla bra ut eller någonting. Hon var så snygg. Så att han ville fråga henne, kan inte du vara med och spela Lena på i Håkans låt Kom igen Lena? Ja, visst, det kunde hon väl vara, tyckte hon. Och hon var ju helt fantastisk. Okej, Jocke, du får ta det härifrån. Hej, jag heter Jocke och det är jag som har gjort videon till Kom igen Lena med Håkan. Och det var jäkligt kul. Här värsta, kom till landet ofta. De är ju så kungliga, de här, på att de levererar och är som bra för att komma. Det började tidigt på morgonen och slutade som här, typ när solen höll på att gå ner. Det är sånt jag som inte kommer komma med i videon. Han gör ganska mycket. Vi kommer inte riktigt använda allt av det här. Kanske det är så. Kanske bara smula. Ja, de är så peppade, det är jäkligt kul alltså. De öste verkligen från morgon till kväll. Vi är nere vid Röda Sten heter det. En del har säkert varit här för att då är det Kalasfestivalen brukar hålla till här borta. Där är Älvsborgsbron. Här går unga män med tunga kliv ibland. En del väljer att hoppa ner härifrån. Jag är skitnöjd med bilderna, jättebra. Jag märkte inte att de plåtade nästan under hela dagen för att jag hängde med de här småkillarna då. Som var så jävla sköna. Han var väldigt skicklig, den fotografen. Bara lät kameran gå på något sätt. Jag har spelat in allt jag gjort nästan i en studio som ligger mitt emot där vi tog omslagsbilden. Det finns en liten fin trappa där till ett ställe som hette Jazzcaféet förut. Där vi brukade sitta och käka pannkakor med grädde och slänga bort våra pengar på jukeboxen. Och det var ju mest jag som var sugen på att plåta där, för de andra tyckte att vi hade väldigt bra bilder. Men jag hade aldrig uppfattat att de plåtade. Jag trodde vi hade typ de hade hållit på att pilla med kameran. Göteborg 2002 och definitivt en touch av Håkan. Nu tänkte jag att vi skulle gå och hälsa på Mugg. Musik utan gränser. Många av låtarna på den här skivan har jag gjort i feberrus över glad jag varit över att jag har lyckats styra upp saker och ting i livet och få en sån stor publik och vara ute och lira. Och sådär, så att jag gjorde massa låtar på lustgas under turnén och det är en av de låtarna.
här kommer lyckan för 100 som oss. För det kändes som att lyckan väldigt sällan knackar på 100s dörrar. Men den här gången så hittade den dit. Nej, nu snackar vi om en annan låt. Som är på skivan som heter som Maria någonting. Maria sa det här till mig. Eller Maria säger eller något sånt där ska den heta. Innan vi åkte till Rio så hade jag gjort några samba låtar. Och för att de skulle fatta liksom idén med det där nere och kompen och figurerna i batterian. För det är ganska, de har ju olika sektioner med olika sorters trummor. Så spelar vi in en demo här med band som heter Party Puff People som spelar samba. Och skickade ner det till Rio. Sen så åkte vi ner och spelade in det på riktigt. Men de lyckades faktiskt inte överträffa den versionen som Party Puff spelade in på Porta Studio i Rio. Eller i replokal här. Party Puff People konkurrerade ut Rio-batterian. Den går så här ungefär. Maria säger jag ska gå ut och dansa varje kväll. Jag ska gå ut i gatljusen och DJ gör som han och jag kan flyga hela tiden. Fan vad då jag får spela gitarr. Det låter för risigt där. Musik ska ju byggas och det var väl någon som sjöng någon gång i någon låt. Han sätter fingret mitt i prick. Håkan, jag har en present till dig. Asså? Ja, blunda. Du kommer bli jätteöverraskad. Jag hittade någonting som du har tappat. Nej. Jo. Nej! Nej! Är det sant? Herregud, det känns helt annorlunda nu alltså. Fan, vad grymt! Long time no see.